Då ska vi ta och lära oss lite grann om hur man dividerar bråk som innehåller variabler. Och det tänkte jag vi skulle göra med hjälp av tre exempel. Har du nu lärt dig hur man multiplicerar bråk och hur man dividerar bråk, så är det här väldigt enkelt. Och framförallt om vi tittar tillbaka på den filmen som handlar om just multiplikation av bråk med variabler, så fungerar det här i stort sett på samma sätt. Då ska vi se. Tre exempel. Vi börjar med första. Vi ska försöka dividera det här bråket med det här bråket. A halva genom A sjättedelar. Vill vi så kan vi skriva det på ett annat sätt. Det behöver vi inte, men det kan vi göra för att det kanske är lite lättare att se. A halva delat med A sjättedelar. Och då ska vi se hur var det med division av bråk. Det fanns ju det snabba sättet och det lite mer tydliga sättet. Vi tar och gör det långsamma tydliga sättet först och sen gör vi det snabba sättet sen. Vi ville ha bort det som kallas för nämnaren, även om det är ett bråk i nämnaren. Och hur gjorde vi nu det? Jo, det gjorde vi genom att förlänga med inversen till det här bråket, eller det inverterade talet. För att det blir då 1 här nere, då får vi bort nämnaren. Och inverterade talet till A sjättedelar, det är ju 6A delar det. Och om vi förlänger i nämnaren så måste vi förlänga med samma bråk i täljan för att inte ändra på bråkets värde. Och vad får vi då kvar? Jo, det här, det blir ju 1. Så vi har kvar det enda som är kvar, det är det som står i täljan. A andra delar gånger 6A delar. Och då tar vi och förkortar, precis som vi gjorde i de förra filmerna. Tvåan går att förkorta med 2 och sexan går att förkorta med 2. Då har vi 1 och 3 kvar. Och A går att förkorta med A och då får vi 1 kvar. För A delat med A är ju 1. Och vad har vi nu? 1 gånger 3, det är 3. Och 1 gånger 1, det är 1. 3 endelar eller 3 hela. Då kan vi ju göra på det där andra sättet också. Vi kan göra så här. Vi har samma division vi ska beräkna. Jag menar inte på det andra sättet, jag menar på det lite snabbare sättet. Och vi använder oss av den här formen som vi har pratat om tidigare för division av bråk. Att dela ett bråk med ett annat, det är som att ta täljan, bråket i täljan, multiplicera det med det inverterade bråket i nämnaren. Och då har vi ju exakt samma. 2 och 6 förkortar med 2. Och A i förkortar med A. Alltså 3 endelar eller 3. Vill man så kan man hoppa över det här steget, tycker jag. Det behöver man inte skriva ut. Men så svarar vi. Då gör vi 2 exempel till. Vi har bråket 3B5A delar och så ska vi dividera det med AB andra delar eller halvor. Det är då samma sak som att ta bråket i täljan och multiplicera det med det inverterade talet i nämnaren. Då ska vi se vad det här blir. Ja, siffertermerna här kan vi inte förkorta med varandra. Vi kanske ska skriva ut det här första gången för att vara lite tydliga. Vad har vi här egentligen? Jo, vi har 3 gånger 2 gånger B. Och vad har vi här? Jo, vi har 5 gånger A gånger A gånger B. 5 gånger A gånger A gånger B. Och det enda vi kan förkorta, för siffertermerna går inte förkorta, det är B och B med B. Då har vi 1 kvar där och 1 kvar där. Så det här blir alltså i täljan. 3 gånger 2, det är 6. Och i nämnaren 5 gånger A gånger A, 5 A upphöjt till 2. Och det här steget kan man skippa om man vill. Men samtidigt så är det ganska tydligt. Då tar vi ett sista exempel också. På det här.
4 x upphöjt till 2, 3 z y dividerat med 2 x 6 z y. Det är detsamma som att ta bråket i täljan och multiplicera det med det inverterade talet till bråket innan. Vi är så tydliga så jag skriver ut det en gång till. Men det behöver vi egentligen inte göra. Ah, vi skippar det här förresten. Då ska vi se om vi klarar det utan det. Siffra mot siffra. Fyran och tvåan. De går att förkorta med två. Då har vi ett och två kvar. Trean och sexan går att förkorta med tre. Då har vi ett och två kvar. Inga siffertermer kvar. Z mot Z. Y mot Y. Och X mot den där exponenten minskar vi med ett. Så då har vi den siffran hör ihop med x, va? 2 gånger 2, det är 4. Sen har vi x upphöjt till 1 som är samma sak som x. Och här nere, där har vi inga termer kvar. Jag har bara 1 gånger 1, det är 1. Så där blir alltså 4x. Och det här krångliga som vi hade här, det är samma sak som 4x. Då hoppas jag att du har fått lite känsla för det här med division av bråk med variabler.